Lukas Wikren, provar SCF-tröjan för första gången. Yes. Hur passar den? Hur känns den? Den passar bra, det känns roligt och väldigt bra. Du har ju precis här, slumpar sig så, precis här bredvid oss. Du tittar på dem så tränar ju SAIK, ditt nuvarande lag till slutet av säsongen får man säga. Hur du sa till mig innan, du har spelat där hela livet. Hur känns det här? Ja, som nu när de är precis bredvid känns det lite konstigt att ha på sig en annan tröja och med ett annat lag liksom, men ja, inga konstigheter. Varför tar du det här steget nu då? För det känns som att nu, som jag sa till dig innan, att det har gått så bra i tvåan nu. Och det känns som att jag är redo att ta nästa steg. Hur är ditt upplägg nu med SF? Du var här och tränar nu med dem här idag. Som jag vet så blir det en gång i veckan nu. Varje tisdag tror jag det är bestämt. Och så blir det tre eller två gånger med SAIK, match med SAIK. Tills januari då. Hur jämför du skillnaden då? Nej, man märker såklart att det går lite snabbare och starkare spelare. Det är de två som sticker ut. Känner du att du hänger med eller? Ja, det tycker jag. Ja, underbart. Berätta om dig själv, din egen fotbollskarriär hittills. Du gjorde ju debut med Eldar. Yes. Svenska cupen-match kommer jag ihåg, mot Gävle, eller hur? Eller DM-match mot Gävle. Nej. Jag tror det var så, fast det kan ha varit en vänskapsmatch innan mot Hagaström tror jag faktiskt. Som som du gjorde. Okej, och då var du 13 år? Ja, 13 eller 14, kommer inte ihåg faktiskt. Nej, du var 13, det vet jag. Så du är bara 18 år, hur många år har du liksom tillhört en herrtrupp? Jag tror officiellt det blev när jag var 14, så det blir 4 år. Ja, hyfsat rutinerad 18-åring. Ja, det kan man säga. Men grymt. Jättekul att ha det här, Lukas. Yes, tack. Det blir spännande att få in en lovande lokalspelare. Yes. Så kör vi. Du avslutar säsongen i SAIK nu, eller? Yes, tre matcher kvar. Tre matcher kvar. Sen är det rödvitt på riktigt. Grymt. Tack.